Hallå, hallå! Det kan ju så här. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. All right. Så vi hade just kommit upp från gruvan, minns jag. Och vi har grillat järn som attan och koppar som attan och koppar som attan. Och herregud. Men vi har lite järn kvar. Jag tror alltid att det är kyckling. Det ser så jävla mycket mer ut som kyckling än järn. Det var bättre förr. Kolla, där är ju ännu mer järn som jag inte ens märkte att jag hade. För att jag trodde att det var kyckling. Vi lägger dem där, så lägger vi dem där. Så kan de grilla upp sig. Men jag vet inte riktigt vad mer vi kommer behöva järn till på ett tag nu. Så vad som hade varit trevligt var ju att hitta diamant så småningom. Men! Innan det. Det här golvet suger pung. Så jag tänkte att vi kunde... Och taket suger ännu mer pung. Så jag tänkte att man kanske kan försöka... Fixa något lite finare. I form av tak och golv. Och någonting som är ganska snyggt är ju de här trästockarna som golv i alla fall. Kanske inte som tak. Eller göra en kombination av såna här och stenar som tak. Det kanske är något. Jag vet inte om jag har provat det riktigt tidigare. Aj, aj, aj. Jag gick den sönder också. Oj jävlar, det var en sån också. Vi tar den. Oj jävlar, lagg också. Sen tar vi den här. Och så tar vi någon till. Kanske inte en björk de suger. En sån här. Eller, suger björk. Vi kan ta lite björk faktiskt. De kanske inte är fina till allt. Men det finns faktiskt lägen då björk också är bra. Vi får inte ta dem med... inte ta dem med bin på. Då blir de ledsna. Och det kan vara... Dels är det ju bökigt för att de blir sura när de blir ledsna. Men sen kan det ju faktiskt vara bra att ha lite bin framöver. Nu är det dumt om man har behövt döda dem för att de är ledsna. Ja, det var en till. Okej. Så, hur gör vi golvet? Ska vi ha kvar lite gräs? Kan det vara snyggt? Finns det något sätt man kan integrera gräs i golvet som blir snyggt? Vi börjar med att göra om majoriteten av de här till sådana. Det är skitfult. Hur ser stripped sådana ut? Inte så i alla fall. Om man strippar de här. Hur skiljer sig det från stripped såna här? Man kan göra något coolt med lite olika inslag, men jag tror gräs kan vi skita i, så vi tar bort alla gräs helt enkelt. Och nu kommer den här sprickan här som helst. Där sprack den. Har vi någon mer? Det har vi icke. Men vi har lite järn har vi. Så vi gör en spade. Vad tror ni om man börjar så här. Och strippar dem. Och sen har...
Typ något sånt här. Och sen strippar dem. Ah, nu blir ju inte den i mitten. De här sätter vi på nästa bit istället. Var tror de vägen? Är det de här? I mitten vet vi inte vad det ska vara nu. Ska vi göra sådär. Jo, vi vet faktiskt vad det ska vara i mitten. Eller? Det borde vara en sån. Nej. This looks like a night for me. So everybody go to sleep. Wow, jag borde typ bli rappare. Och så gör vi så här. Pop, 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 pop. Pop, pop. Pop, pop. Nu blir det ändå fel. Den här ska börja ännu längre bak. Om man ska hålla sig till symmetrin. Vilket man ska, för då blir det bra. Kolla. För drappare. De sätter vi så. Sen sätter vi såna här. Det här blir ju svenbra. Sen vet vi inte vad det ska vara här. Men vi skulle kunna ha motsvarande grejer här och... här. Och sen då så. Oj, förstås inte där. Nej! Ripp den alltså. Så där. Nej! Herregud, det är så många vinklar jag kommer ihåg. De här ska vara så. Och alla de här ska strippas. Där har vi ostrippade, så där. Och så här. Vad har vi då här i mitten? Så jag har kabel? Nej. Det känns galet. Vi kan ha... inte vanlig wood, det blir så tråkigt. Sådana här planks då. Passar de in? Om man gör så här. Nej. Nej, det kan jag inte påstå att de gör. Men jag fick en ny idé. Jag fick en ny idé. Om man gör så här. Ta de här. Om man vill vara sån. Nej. Där ska inte vara en sån. Nej, så är den där inne och bråka. Sängen får sätta livet till tills vidare. Koppar. Hur gör man kopparblocket i alla de här? Ja, det här kommer vara dyrt. Usch. Men jag tänker så här. Det är coolt. En flex. Att ha koppargolv. Eller koppar i golvet i alla fall. Det är inte så mycket till koppargolv. Det är bara 16 koppar. Får se hur långt det räcker. För om vi har koppar i liksom de absoluta mittena här. Ah, den här luringen. Så ska vi inte fuska. Jag hatar golvet. Det är skitfult. Men det är i alla fall inte så tråkigt. Det är inte sånt tråkigt golv som man brukar ha. Det är bara en färg. Så, onward to the talk.
Då gör vi så här då. Vi bygger lite trappor. Oj. Så kan man göra något snyggt med både trä och sten här. Om man börjar typ så här. Vi kan typ ha så istället. Känns dock inte som att jag har en clear vision going forward här, om man säger så. Det kanske är bättre att ta den här ett steg in. Eller på kortsidan. Och så. Och så hade man typ sten sådär istället. Och när den här kommer till mitten så avvaktar vi. Ah, nej. Redan natt, what the hell? Jag sover ju för fan nyss. Det var skymning, eller knappt det. Det var det är inte kväll, det är eftermiddag fast solen ligger. Vi har ju riktigt kass eftermiddagssol här. Det är världens största berg. Och så att kolla vad fint man har haft om man var på den sidan nu. Hästarna, kolla vad gött de har det. Och så vi var sämsta jävla platsen på jorden. Då är det inte gött att bada kvällsbad. Och här då tänker jag mig typ att man har en sån här. Fuck. Eller? Den kanske ska upp ett block. Eller bägge och typ. Bägge och inte en dum idé. Jo, det är en ganska dum idé. Eller? Jag tror inte att vi ska ha bägge och. Det här blir nog bra till att börja med. Jajamän. Så vad vi gör nu är att vi har lite såna här halvstenar. Och vi kommer behöva betydligt mer trappor också. Ja, mer än det där också, men ja. En sak i taget. Eller vänta. Om vi här har en sån. Och så är vi bort de här. Det här kan bli ett spännande tak. Jag har inte gjort så här mycket. Men om man har typ så. Och så tänker jag att taket böjer inåt. Eller snarare. Åh! Vad händer? Så? Kanske? Eller den här, om vi har den. Hel. Nej, det blir jättekonstigt. Vi har den icke-hel. Den ska vara sån. Och den ska vara sån. Och så sen lite sådär. Och så gör vi samma sak på den här sidan. Inte hel. Inte hel. Sån, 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 sån. Nu får vi gå och lägga oss.
Just det, jag har en säng att ge tillbaka också. Och jag har en säng som står lite konstigt just nu. Du kanske borde hitta ett bättre sätt för dem att vara. Eller? Jag behöver ju förvisso inte en dubbelsäng. Inte direkt som jag kommer hitta någon god brud här. Men... sådär kanske. Då är frågan, vad kan vi göra med de här blocken? Varje gång det blir liksom inte fyrkantigt i Minecraft så blir jag rädd. Det är så svårt att bygga på ett snyggt sätt. Vi kan ju sköta de här också, de som har växt upp. Har den växt? Nej. Vi har ju svenmycket sådana här också. Vi kan ju hjälpa dem lite på traven. Nu borde vi typ kunna fylla den här. Jajamän. Vi kan även expandera den. Lite åt detta hållet. Ungefär sådär. Jag vill bara hoppa på den det första jag gjorde. Det hade varit lite dumt kanske. Men nu kan vi göra bröd. Eller Markusfras som vi kallar det. Vi kan göra ett till Markusfras. För är ni med på hur jag tänker att detta kommer bli? Jag tänker liksom att... sen har vi den här. Och så går den typ... så. En, två. En, två. Det kanske ser galet ut nu och det kanske kommer se galet ut sen också, men jag har i alla fall en idé om hur jag vill att detta ska se ut. Sen hur den visionen översätts till verklighet, det får vi det återstår att se så att säga. För sen tänker jag väl att man har typ duck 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 duck. Duck, duck. Ja, lite till på varje sån. Och så sen... eller vet ni vad? Om vi tar bort den här och tar bort den här. Då kan man ha såna där. Och nu spricker väl den här. Jajamän. Wow, vilken... jag tänkte säga, nu spricker den väl snart. Men om jag bara håller käften så låter det som att jag kunde predikta exakt när den skulle spricka. Så jag gör det helt enkelt. Tanken är liksom att taket ska gå inåt lite i mitten. Det ser lite gammalt och så ut. Och man får se den här loggen som ligger här. Det var väl framförallt det jag ville åstadkomma. Men så får vi se hur det blir. Så de här fyller vi igen. Men typ härifrån kommer de snart ansluta, för nu om vi kör ytterligare två, kanske tre
Och så kommer det här gå 3. Och då kommer det typ vara anslutet. 1, 2, 3. Ja. Då kan vi lika gärna köra hela vägen. Bara. Nej, va? Så landar den där. Där vill jag inte ha den. Där vill jag ha pickaxen. Oj. Hur nu det blev till. Va? Jag klickar ju för fan inte 2 gånger, fattar den. Det var inte så här jag gjorde på andra sidan, kan jag lova. Vad fan händer nu? Det där är i alla fall snyggare än vad jag gjorde på andra sidan. Den går hela vägen och sen här fortsätter den 2 steg helt enkelt. Med trappor. Här kan man trilla. Okej. Okay. Hur ser nu detta ut? Om vi springer bort en bit och kikar på huset. Kolla vad fint det blev. Herregud. Men. Om vi säger att vi är nöjda ungefär med byggandet av huset, så kan vi gå ner i grottan och fortsätta vårt sökande efter diamanter. Då vill vi ha lite nya verktyg, tänker jag. Så om vi gör de här. Ja, ah, just det, sådär. Ett svärd också. Okej. Har vi mat så det räcker? Vi har inte så mycket mat alltså. Kan ju grilla lite mer. Men sen är det ändå slut. Sådär. Facklor behöver vi förstås ha med också. Och trä är lika bra att ha med sig. Åh, vad gött det där ser ut. Har den här redan korroderat lite? Den ser inte ut som de andra. Nu lånar vi de här. Så gör vi lite med facklor. Och så Geronimo! Okej, finns det något i den här grottan vi inte utforskat ännu? Jag tror det gör det.